Ni har presenterat er sista politiska prioritering. Hur ska man sammanfatta det som ni vill åstadkomma om ni kommer in i EU-parlamentet? Mindre slöseri med vanligt folks pengar. Vi vill berätta hur man ska få en bättre deal för Sverige i EU-samarbetet. Det är mindre än 2 veckor kvar till valet. Kommer ni komma in? Jajamensan. Vad gör du så säker på det? Ja, man kan aldrig vara 100% säker på någonting, men du kan vara övertygad. Vilka väljare tror ni överväger att rösta på folklistan? Ja, det har vi ju fått data på. Vi ser ju att vi har ett starkt stöd. Var fjärde person som röstade på Kristdemokraterna förra valet säger att de ska rösta på oss. Sen är det ju en väldigt stor del av dem som inte brukar rösta som säger att de överväger att rösta på folklistan. Och det tror jag är just för att man känner att de etablerade partierna har inte levererat vad de har lovat. På det vallöfte som vi pratar om idag, att stoppa slöseriet, så hade våra tidigare partier, Socialdemokraterna och Kristdemokraterna, som vallöfte att antingen minska EUs budget eller stoppa just slöseriet. Trots det så har man valt att släppa igenom det största slöseriet i EUs historia, nämligen den stora coronafonden som uppgår till 8 500 miljarder kronor. Det är astronomiska summor som är ganska svårt att liksom greppa ens. Det är ungefär 300 000 sådana här yachts som skulle fylla hela bukten här för att illustrera. Kombinationen av politiska frågor som ni driver skulle vissa säkerligen avfärda som populism. Är ni populister? Om populism är att föra fram folkets röst, ja, i så fall så är jag en populist med både stolthet och med glädje. Vad säger du, Sara? Ja, men vi tänker ju stå upp för svenska väljare, men vi tänkte ju inte bara prata om det, vi tänkte faktiskt leverera. Jag tror många politiker, då låter det bra innan valet, men vad man faktiskt gör någonting åt det. Vi har ju 10 punkter som vi tror går att påverka. Vi vill berätta hur vi vill göra det, och då är det upp till väljarna att avgöra. Sen är det är ju liksom med en viss ironi när det är frågor som berör vanliga människor, som berör vanliga människors vardag. Då slår man undan det som någon form av billig populism. Jag tycker det är nästan till ett förakt mot vanligt folk. Och vi har inte förakt för vanligt folk.